klockan den var ett var på plats. Exakt, alla ville sitta där vi satt. Dansgolvet becksvart, dansa som det sexakt. DJ växla musiken, svettas som på satt. I en nana, känd från rom och marijuana. Som Shuno Cobain från Nirvana. Vi har synkat lite med dansarna och det har blivit skitfeta bilder med de här UV-grejerna. Klockan är nu förresten 5:30. Vi har varit här sedan 7 i morse. Och nu är det bland annat Stors del när han ska ge glass till en tjej och hon ska äta glass. Och han ska ju vara så här glassgubbe, så det kommer bli fett kul. Vi får se hur han blir stylad och sminkad. Det ska bli fett kul att se.